med din röst? Ja, jag vet inte. Alltså, nu var det länge sedan jag sjöng, men nej, det är väl inte så jättebra. Vad är det som har hänt? Jag vet inte. Det har pågått i så, 8 veckor, men jag tror att det är psykiskt. Jag är väl rädd eller någonting. Rädd? Ja. Det är så dags. Ja. Nej, men det var kämpa lite... sig uppåt, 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 ja. Och sen... Ja, just det. Som LOC ungefär. Nej, men jag... Men vad är det som händer? Jag kommer inte riktigt upp på de här tonerna, mina höga trestrukna cis som jag brukar ta. Nej, jag vet inte. Jag har inte riktigt hela registret. Får du stryka låtar nu inför turnépremiären? Kanske någon, men inte så mycket. Det funkar liksom. Ja. Vi kanske får sänka några låtar. Okej. Okay. Det är väl vad som möjligtvis kan hända. Så det kommer bli 2 timmar ballader? Ja, en och annan ballad blir. Det blir nog ganska lugnt. Du, jag tänkte på det om du skulle bli riktigt framgångsrik och en rik människa och ha massa miljoner och åka limousin och sådär. Vad skulle dina texter handla om då? Vad skulle det handla om? Massa miljoner och limousin, tror jag. Ja, tror du att du skulle få byta fans på? Ja, jag vet inte. Det är diamanter och utlånade pengar och... Ja. Nej. Nej, men då skulle jag väl sluta skriva låtar kanske. Då hade jag väl kanske inte så mycket att skriva om. Nej. Jag tycker att det är väl ganska ointressant för folk att lyssna på. Ja. Om diamanter. Ja. Och vad händer med Linköping i ishockey nu då? Ja, det är väl som jag sådär. Vi går upp en division, men det händer väl ingenting. De har fått spelkamp och du kramp i stämbanden. Sen ska du få kasta dart, ser jag fram emot. Det gör jag med. Och så ska ni chatta med Lasse efter programmet. Men först ska vi spisa lite av hans goda musik. När du tagit första bästa tåg och ger vad som helst för en dialog. När du står sist i kön, kom ihåg mig då. När vintern gömmer dina spår så att du inte hittar hem. Finns du kvar? Lars Winnerbäck som sen ska kasta dart också, får vi se hur det går. Hej, välkommen Thomas. Tack, tack. Du har startat en ny sajt. Iron Maiden. Jag tycker mig se ett smått nervösa skratt. Ja, nu är det läskigt faktiskt. Ja. Men sorry, så där, vad gör man inte för konsten? Man får bli lite förnedrad här kanske. Eller inte du kanske. Så kan du inte säga innan. Nej. Det låter lite som ishockeylaget från Linköping. Ja, det säger du bara för att du ska sätta dig. Linköping kommer igen. Alltså, eller hur? 3 pilar, ni är 2 stycken. Hur har ni fördelat det, taktiken? Vad behöver vi tänka på när vi tittar på det? Eftersom jag lärde Louise kasta dartpil alldeles nyss så får jag köra 2 då. Okej, vilken tar du? Den första för att vara lite feg, den i mitten för att vara mittlåset eller... Den sista för att avgöra. Jag tror att mitten, tror jag. Mitten, okej. Okay. Allt för spänningen. Väldigt vapen. Mm. Där har du sträcket, där har du tavlan. Mm. Nej! Nej! Ja, det är nolla. Sorry. Ja, det är, ja, det är nolla. Sorry, Louise. Kom igen, Louise. Jag satsar på dig, kom igen. Åh, 11 poäng. Jag kan ta ställningen innan, vänta lite, innan den här så ligger ni före Blümchen i alla fall. Hon har 10. Så sist är ni inte. Kom igen nu. 11 igen, 22 poäng och ni raskar upp ett par platser. Ni hamnar mellan Arvingarna och Phil Collins. Hur känns det? Jag tycker det är bra. Helt okej för mig. Du känner lättad? Jag är lite lättad alltså. Jag är otroligt missnöjd med den där första. Men, 22 poäng, ni är med på listan i alla fall. Ja, tack. Mm. Ja, grattis till ett bra resultat. Tack så mycket. Ha, då blev jag av med min lilla häst då alltså. Mm. Det kan vara att bryta med den man fortfarande älskar, eller rättare sagt när en annan älskar dig mer än vad du älskar den personen. Det här är When You Are Asleep.